Är partipolitiskt käbbel viktigare än att visa sin solidaritet med det ukrainska folket? Ja, det verkar inte bättre. Nu på lördag så ska Socialdemokraterna ordna en manifestation i Uppsala till förmån för Ukrainas folk. Manifestationen sägs vara partipolitiskt obunden. Ändå har inte Sverigedemokraterna tillfrågats om man vill vara medarrangör. Varför? På en direkt fråga från Sverigedemokraterna om skälet säger arrangören Hannes Nelander, ombudsman på Socialdemokraterna i Uppsala, att en omröstning bland de andra partierna har exkluderat SD. Vi sökte också Hannes Nelander för att få en förklaring, och han svarade då att alla är välkomna att delta i demonstrationen, men att, som han säger, vi har haft en omröstning bland arrangörerna och då blev utfallet så att Sverigedemokraterna inte kommer att vara med som medarrangörer. På vår följdfråga om man tyckte att det var viktigare att ägna sig åt inrikespolitiskt tjafs än att visa enighet i orostider, då har vi inte fått något svar. Inte heller om Vänsterpartiet, som inte ville skicka vapen till Ukraina, var välkomna som arrangörer. Dödstyst. Vi ringde då David Peres, ordförande för Sverigedemokraterna i Uppsala. Han sa så här. Kan du ha förståelse för den här inställningen att man inte vill ha med SD? Nej, det kan jag verkligen inte. Jag tycker att syftet här är att vi ska visa solidaritet med alla de män, kvinnor och barn som tvingas fly för sina liv i Ukraina. Och att på det här viset utestänga ett demokratiskt valt riksparti, jag tycker det är helt fel väg att gå. Men du, vad kan det bero på att man då inte vill ha med Sverigedemokraterna? Har du någon idé? Ja, jag tror det visar att för Socialdemokraterna så är det viktigare att ha billiga partipolitiska poäng på den här sortens manifestationer istället för faktiskt visa solidaritet med det ukrainska folket. Ja. De tycker det är helt enkelt viktigare. Men tänker ni gå dit? Absolut. Vi är ett gäng som kommer dyka upp med både partipolitiskt material och framförallt visa solidaritet med Ukraina. Ja. Och visa att Sverigedemokraterna står bakom det ukrainska folket i den här svåra tiden. Ja, vi konstaterar att Sverigedemokraterna i Uppsala ändå känner att det viktigaste är att visa sin solidaritet med Ukrainas folk. Inte att ägna sig åt inrikespolitiskt partikäbbel. Man kommer att delta vid manifestationen på lördag. Tack för att ni tittade.